Hjärtligt välkomna till Borgå museum och Stora salen i Gamla rådhuset. Den här gången ska vi prata om skeppsporträtt och skeppsporträttörens yrke. Skeppsporträtt målar man redan på 1700-talet, men det var först på 1800-talet som det blev allmännare, också här i Borgå. Porträtten målades under någon fraktfärd i någon fjärran hamn. Och beställaren var ofta någon av redarna eller kanske fartygets kapten. Därför pratar vi om kaptenstavlor ibland. Den här konstnärliga kvaliteten på skeppsporträtten är sällan hemskt hög. Men deras värde låg i det vad det representerade. Det var tecken på status. Och det var också en sorts reseminne. De här topografiska detaljerna i bakgrunden skvallrar om var tavlan är målad. Det kunde vara frågan om till exempel Dovers vita klippor eller Gibraltars sund eller hamnen i Malta. Den kanske mest dramatiska bakgrunden är den eldsprutande Vesuvius som ofta fick representera Neapel. Det fanns skeppsporträtt som var målade i olja, men vanligt var att man valde en snabbarbetad teknik som akvarell eller gouache. Och ibland målar man också bakgrunden i förväg. Var man en mindre etablerad konstnär så erbjöd man sina tjänster i hamnen. Men var man en mer känd skeppsporträttör så fick man sina beställningar i förväg. Fartyget skissades ner i hamnen. Men i den slutliga tavlan placerades fartyget ut i havs. Skeppsporträttören, han var ofta självlärd. Det var någon som var bekant med livet i sjöss. Det kunde vara en före detta kapten, en sjöman, en lots eller en tulltjänsteman. En som oberoende var bekant med fartyget och dess funktioner och detaljer. Det var också vanligt att det var en bisyssla. Och yrke kunde gå i arv eller så sysselsatte det hela familjen. Lars-Petter Sjöström som har målat den här tavlan av Ukko, barken Ukko, var en av Sveriges kanske mest kända skeppsporträttörer. Han var en fiskarson, han hade också varit sjöman, seglat i Australien, Amerika. Och han hade också arbetat som galjonsskulptör i London. När han återvände till Sverige fick han en lågavlönad tjänst som hamnfogde i Malmö. Man säger att han har målat över 2000 skeppsporträtt. Och det berättas också att han fick hjälp av sina döttrar. De målade havet och bakgrunden. Men när vi ser på signeringen så är det nog Sjöström själv som har signerat tavlan. Här till höger har vi ett porträtt av barken Julie som är målad av halvbröderna Peter Holm och Lorenz Petersen i Altona. Det hörde till en porträttörsfamilj och de här bröderna samarbetade ofta och följaktligen signerade de också sina tavlor tillsammans. Kaptenerna som beställde porträtten var ytterst noggranna med att detaljerna var rätt. I annat fall returnerades tavlan. Ett enkelt och stiligt sätt att gömma detaljerna var att avbilda fartyget från läsidan med alla riggens detaljer gömda bakom seglet. Ville man ha mycket detaljer så kostade det extra ibland. Till exempel besättningen på fartyget kunde kosta extra. Och som i det här fallet ett dubbelporträtt. Ett dubbelporträtt eller ett biporträtt är ett porträtt av ett och samma fartyg på samma tavla. Avporträtterat från olika riktningar. Det här är briggen Tekla som målats av broder Heinrich Hansen. Också i Altona utom Hamburg. Han hade för vana att lägga till ett textfält under fartyget där man fick lite extra information. Vanligtvis så försåg man ju porträtten med
en namnvimpel och med landsflaggan. Och man kunde också lägga till signalflaggor för identifiering. Fartygen avbildades ofta ståtliga, vackra med vita segel. Men ibland valde man att avbilda någon stor händelse. Jörgen Dahl i Köpenhamn avbildade barken Amanda. Och det här är kanske Borgomuseums märkligaste köpsporträtt. Barken Amanda, hon fraktade salt hem till Borgo våren 1876 och hamnade i en orkanlik storm på Kattegatt. Inga ankare höll, hon drev mot svenska kusten. Man hade hissat nödflagg, men ingen hjälp fanns att få. Besättningen kämpade hela natten för att hålla henne flytande. Och man bestämde sig för att kapa en del av masterna. Men stormen var så hård att de kapade masterna drog med sig det resterande. Följande morgon så blev man boxerad till Köpenhamn. Men då var saltlasten förstörd och också fartyget. Men man flöt. Kapten Ljungberg hade lyckats rädda hela sin besättning. Och väl framme i Köpenhamn så beställde han den här tavlan av konstnären. Tavlan tillhörde Ljungberg. Intresset att beställa skeppsporträtt avtog mot slutet av 1800-talet och det blev snart vanligare med fotografier. Men fotografierna saknar nog den känsla och stämning som finns i ett äkta skeppsporträtt.